dörr. Allvarligt talat, jag tänkte på en sak. Ja. Tyckte jag nu. Eftersom det är, nästa år har vi 10-årsjubileum. Ja, jag kommer om 2 år. Ja, men du får ju räkna med, du är ändå originalen. Ja, om 10 år så har vi 10-årsjubileum. Kom in, för fan. Vem? 10-årsjubileum. Ja. Nästa år, då måste, är det inte fan dags att göra en liveplatta nästa år då? Jo, det får vara. 10 years of rocking. Men ska jag lägga trumporna 2 år senare då, eller? Stor och skåp. Jag mår inte bra. Stor och skåp, super. Ska vi inte ha en nu? Nej. Jag vill ladda nu. Ja. Nej, vi gjorde det förut. Ja. Jämfan, vad kul! Går vi ut och bara är det vi kan vara, inte någonting mer, så kommer det bli bra. Det är inte det vi försöker få till. Ikväll ska det bli ett jättebra gig. Gör bara ett vanligt gig så blir det ett jättebra gig. Vi ska inte spela som fan, så får vi spela vi som vanligt. Precis. Om man vill söva upp det tänder så krampar man upp sig. Lycka till, grabbar. Det är den jag vill säga. Och så typ bad boy. Det var ju det jag var ute efter liksom. Vad var det? Vad som händer i Japan? Stannar i Japan? Yeah! Wow! Yay! Ja, en minut. Nej, jag måste få på bandana. Nej, inte en minut. Jävlar, vilken fart du är på gubbarna. Ska vi ta 4 jägare? Gubbar. Hallå. Shout it out!